Hej och välkommen. Där var förresten en host. Hej och välkommen till Solt Walter med mig, Vario Fos, som jag tycker spela. Är det där våra? Det ser inte ut som det. Toy Soldiers! Yay! Det där var inte våra. Har jag ens något flygplan? Jag har två tanks, men inte ett flygplan. Och här har vi en kyrkogård, okej. Okay. Så måste jag så. Bara så att jag får lite så här försvar. För att man behöver ju försvar. Nej, jag har inget annat. Vi tar en Big Willy. Nice ord. Han sprutar eld. Okej. Vi börjar väldigt konstigt här. Men kan ni launcha då? Det här tar ju bara snabb tid. I'm coming for ya. Now y'all gonna die. For now, Big Willy is here to fight you all. Oj, shit, jag dödade mina egna. Sorry my friends. Jag kan inte så här stå still, för ifall jag står still så skjuter jag mig. Nej! Åh, nej! Trött kaka. Banankaka, trött som... Okej! Det är lite konstigt. Så. Uppgraderar. Hästar. Seriöst. Hoppas att hästarna... Okej, de kommer där. Wow! Vad hände med gubben? Ja, häst tyvärr. Vadå, hästen åker utan honom? Okej. Det var weird thing. Okej. Ah, herregud. Oh my god. Herregud, är du god eller? Shit. Wow, sköt de mig precis. Oh shit. Tanks. Det är så här små zeppelinare där uppe, men där kan jag skjuta dem. Klart jag kan, men alltså... Hur når jag dem? Kan jag göra så här? Kan jag... Yes! Jag ska ta ner den! Men! Så, tack! Jag vill i alla fall bara se den här. Oh yeah! Okej, vem bryr sig? Oh my god, jag glömde. Jag har ju såna handskar som är. Oh my god. Oh my god. Här är sista utvägen. Jag får leda dig ifall man så här. Kan vi uppgradera dig, tack? Vi har lite råd! Oh my god, du är lite liv! Har inte de här? Oh my god! Vad har hänt? Please, can you die now? Vad är det där? Snälla! Dö! Men dö då! Tack. Oh my god. Det var jobbigt.
Okej. Okay. Då kör vi väl den här. Eller förresten, vi gör så här, gör vi. Big Willy, nu kör vi. Wow! Han är skitgrym. Arr. I'm gonna burn you all! Herregud, vad gör ni? Så ja, och sen går vi bak. Okej! Okay. Yeah! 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 Och då ska det komma tanks nu också. No. Not the tanks. Not the tanks. Jag måste ta ut dem här. Men. Snälla. Men, kan du snälla bara? Och du. Du. Den där ser stor ut. Oh my god. De är nära. De är ovanligt nära. Eller ovanligt ovanligt. De är nära. Unit destroyed! Destroya mina units. Du gör så och du gör så. Ni ska dö. Vänta, dig kan vi faktiskt uppgradera så. Går ut. Det går att uppgradera dig till level 3. Det vill jag se. Jag har aldrig sett den mortar i level 3. Jag måste bara se hur den är. Vad gör du när du är i level 3? Skjuter du? Oh my god, den där måste vara skitbra. Vad gör ens de? Ah, vi har en till här bak. Okej. Okay. Jag prövde det bara. Nej, okej. Okay. Men hur ska man då? Oh my god, alltså what? Men om man gör... Om vi tar den här typ hästen eller vad det nu är. Och typ... Gör så här. Ej, vad är det som sprängs där borta? Vänta, kan vi uppgradera den här nu? 800 kostar den! Herregud, är du god eller? Okej, okay, men då får vi göra... Oh my god, den är så bra! Men om vi gör så här. Fire all the cannons! Fire them all! Alltså hästarna bara hoppar överallt, vad är det här? Men kan vi... Oh my god, gubbarna bara flyger iväg. Okej, nu kommer det fler tanks. Vänta, vad görs det där? Har vi någon pompom? Där. Vad är det där? Kan vi skjuta den? Är det våran eller är det deras? Det kan vara våran. Nej, det finns en till. Det finns många fler. Okej. Jag vet inte riktigt vad det gör. Men de är bara där och flyger runt. Ska de vara typ fiende zeppeliner? Zeppelinare? Inte zeppeliner. Eller typ så här typ vanliga zeppelinare. Om man typ säger så. Och what? Okej. Okay. Det kändes som att någon typ gick in här. Alltså what?
herregud, jag spelar in en Toy Soldiers video här. Oh my god, det där måste jag lägga in i början. Jag kom in där och bara... Och så kom det till... Och det hållet jag bara... Åh! Jag spelar in lite Toy Soldiers här. Mm. Nu kom Tagvin med! Ja. Hej Tagvin! Hej! Varsågod. Herregud. Ja. Så jag kör i alla fall Toy Soldiers och du kommer hästar. Vänta, vadå, hur kom du in? Ja, min mamma såklart. Såklart. Men ja, så jag har kommit rätt långt här. En unit är destroyed. Vi kan sätta en sån där mortar där. Och här är en till unit destroyed. Och vi har skitmycket pengar, vi har 5000. Så ja, vi kan sätta den typ där så att du ser också. Då kanske jag hörs lite mindre, men... Jag hörs också. Tack, jag hörs bra då. Ja. Så ja, vänta. Jag har lärt mig att om man håller inne den här så bara... Boom! Och så ser man. Jaha, det var det som inte jag gjorde. För när jag gjorde så där så bara sköt sig iväg. Ja, man måste hålla inne den och så ser man. Nej, oh nej, det är Big Willys. Oh shit, det är Big Willys, de är jättesvåra. Jag tar min egna. Den här tanken fanns faktiskt på riktigt. Den är rätt konstig för den har jättestora så här rullbandshjul. Och sen har den två små hjul där bak. Vad är det? Ja. Kolla där bakom den. Den här så här två små hjul där. Mm. Den här fanns på riktigt, jag har sett en riktig bild på den. Och man kan styra den i Battlefield 1. Det är spelet jag har det. Åh nej, det här är den svåraste. Det här är så här armored tanks. Och så kommer det såklart hjörnen samtidigt. Oh my god, jag brinner. Okej, okay. Det här gick inte så bra. Men då får vi... Alltså den här, det här är en sån här flamethrower, men jag har uppgraderat den så den skjuter ut så här bomber som brinner och sen sprutar ut gas. Det är den bästa uppgraderingen. Men den här ska alltid förstöras, så. Snart är det bossfight. Nu är det bossfight. Vad är bossen? Vad? Okej, okay. Den där är väldigt stor. Klarar du det här? Jag vet inte. Jag vet inte. Skjut bara på bossen. Ja, men jag måste ju ta bort de här små först. Var är det bossen? Den står där uppe. Och där. Vadå, kommer den bara köra över mina grejer eller what? Oh, oh my god, den är skitsnabb! What? What? Oh, nej, stanna där. Du kommer där. Stanna där! Nej, kör inte över mina f- Nej! Nej! What? Vart ska han ens? Nej! Du måste akta dig så att du inte kör över dig. Oh my god! Nej, jag körde över den här! Den tratten. Tratt. Han ska allt få smaka. På sin... Och så kommer det såna små... Han droppar ju små tanks. Va? Oh my god! What? Vänta, kan jag ta en luftskjutare och skjuta på honom? Vad är han ens? Där borta! Akta dig där lilla. Jag kan inte sitta neråt. Nej, vi har nästan tagit ut hälsa. Oh, oh my god! Oh! What? Nu kommer han komma så jättesnabbt. Ja, nu kommer han rusha igen. Ja, nu kommer han snart. Nu, eller... Jag vet Nej! Tur att den laddar, då kanske han inte kan köra över den. De har små kanoner på sidorna! Nej, nu kommer jag ta andra vägen. Eller så alltså, vad är det som händer? Det är oklart faktiskt. Ja, men nu förstör han allting som vanligt. Alltså what? Du måste ta ut kommer den. Du klara den här ens? Jag vet inte, för nu droppar han såna här dumma tanks igen. Jag skjuter på den här. Ja, gör det, för nu kommer han bara fortsätta att uppfatta. Nu kommer han rusha, Valte. Nej, alldeles strax. Han kommer först skjuta. Missiler! Och en bomb! Hur? Den är ju bättre än zeppelinaren, typ. Ja.
Alltså på riktigt. Den är bättre än zeppelinaren. Det här är ju zeppelinaren och jag spelade för länge sedan. Tur att vi i alla fall bombar den. Vänta, den ryker. Nej. Säg inte att det kommer i mitten nu också. Nej, tänk om du förstör din toybox. Unit destroyed. Va? Den tar ju... Den är helt sjuk. Du ska få... Den där stora, han ska få... Han ska allt få. Vad gör han där borta? Och nu kommer det såna här tanks igen. Du-du-du. Vi tar en egen tank. Nej, nu kommer han rusha igen och nu kanske det är i mitten. Ja. Och i mitten är min toybox. Du-du-du. Det är copyright skyddad låt från Tage. Nej, han rushar på sidan. Kör! Och ner här när han ska bugga. Han kommer ju långt in nu. Ja, nej, nästa vid toyboxen. Nej. Okej, tur att han kör en omsväng. Eller vad heter det? Omväg. Men du måste skjuta på honom nu, för annars nästa rush kommer han ju ta den. Ja, nästa rush kommer han bara köra rakt in. Alltså, Tages, leda. Vänta, jag får ta snipertornet och försöka... Vad är han ens? Jag vet inte. Där! Finns det, kan man se några gubbar som styr den eller något? Jag slår vad om att den här inte finns i riktiga kriget. Den verkar väldigt stor för att finnas i det riktiga. Alltså herregud, alltså alla mina pengar är ju borta. Alltså när toyboxen är sönder så kommer jag sjunga en trudelutt. När? Du menar om? Jag tror det. Du, sluta nu! Tack för att ni kollade, klicka tumme upp, prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det gött! Hej då!